Det var efter att Interpols president Meng Hongwei klev på ett flygplan från Frankrike till Kina som han sedan plötsligt försvann. Nu har hans fru talat ut och i en exklusiv intervju med CNN berättar hon om rädslan för att inte få se hennes man igen. Do you think you will see your husband again? I don't know, but I miss him very much. That's why I always wake up at på Frun berättar att hon inte låter barnen titta på tv efter det att hennes man försvann. Och När de frågar henne om varför hon gråter säger hon att hon är förkyld. Frun talar nu ut för barnens skull, inte bara för, hennes egna, utan för hela världens barn. Jag gör all för mina barn, för hela världen för Kinas barn, för Kinas all för Kinas China's mamma Also, I, I know some daddy mummy can't find their son. I have this responsibility to help all the people. I must be change the old way in China. They always like things made some under table uh, in the dark room to make the deal. My husband and I, we are bright, we are open, we are sunshine, because I trust ourselves. We are clean. Meng Hongwei sista meddelande till sin fru var en kniv emoji vart efter frun anmälde honom som försvunnen Hongwei hålls gripen i Kina någonting som är bekräftat av kinesiska myndigheter och anklagas bland annat för korruption We never broke the, the law I trust me I trusted my husband so we have everything in my home can open to all of the world